Hej! Välkommen till ett vårigt, nästan försommarvarmt Bergslagen. I den här filmen får jag med och paddla lite Packraft. Jag och min kompis David paddlar Nittälven igen. Det går inte riktigt som vi har tänkt oss hela tiden. Nu kan du försöka ta dig ur. Det är lite fast i stenen, jag får försöka liksom lyfta över. Vi får kämpa och slita en del, men vi har ändå nästan tre jättefina dagar på vattnet. Vi bor i vindskydd och lagar mat över öppen eld. Och det blir en trevlig liten tur, hoppas jag. Hej med! Hej! Välkomna ut igen till härliga Bergslagen. Precis kommit fram här till Brattforsen. Nu ska jag försöka börja. Jag ska paddla längs Nittälven igen. Tillbaka till Nittälven. Det har jag gjort några gånger förut, men ni vet vad de säger. Man kliver aldrig ner i samma å 2 gånger. Flod 2 gånger. Ja, jättehäftigt ställe. Det stod varning vattenfall på kartan och då blir man ju rätt sugen på att testa. Det är ganska lågt vatten, ska sägas. Så att får se om vi får bära runt lite. Det är ju en i huvudsak lugn liten skogsälv. Men här uppe, den övre delen som inte jag har knappt sett förut, den är häftigare, den är lite vildare. Just här skulle jag inte paddla, men vi ska se hur det är lite längre ner. Det har inte regnat så mycket, vi räknar med att få riktigt fint väder, men å andra sidan kanske lite tuffare paddlingsmässigt. Jag hoppas att David ska komma snart så att vi får lite käk. Jag tror att det är han som är kock ikväll. Ska laga middag varje en dag var. Definitivt elda mer. Ja. Okej. Jag har knappt börjat. Det behöver inte vara fin hack. Nej, har man en fältkniven A1, det är lite, den är lite grov. Kortare. Vitlökarna kan vi... Nu åker köttet på. Vad är det för kött då? Ja. Det är Wagyu-ko från Uruguay. Det här är då en köttmacka på uruguayansk Wagyu-ko med lite stekt lök, sriracha-majonnäs, surdegsbröd och sen blir det även lite rucola. Vad dricker vi för oss nu när vi är kvar? Ja, vi dricker en Brunello Ja. Mycket väl komponerat. Otroligt gott. God morgon från sidan av Brattforsen. Här får man ju gott. Prima. Inga mygg, lagom kallt. Nu
För oss lite bacon och sen kasta oss ut på ån. Som hack och finn. Det är lite lågt vatten, va? Så att jag har burit båtarna förbi några grunda forsar och förbi ett rätt ordentligt för den här delen av världen fall också. Hämtar vi packningen och sen ska vi hoppa i och se om vi kan börja paddla lite mer aktivt. Med en liten kanjon här. Verkligen har ätit sig ner i ett riktigt häftigt mikroklimat som det står i beskrivningen. Det märks verkligen att det är fuktigt. Det droppar i alla fall från isen. Ja just det, där kan man ju fixa. Så får man liksom försöka fördela ut vikten lite. Det är väl liksom det. Ja. Så att man ser bra ut. Försök kolla dig lite mer på höger om du kan. Snyggt. Jiha! Spegelblankt. Riktigt fint. Ja, nu måste det väl ta slut. Här går det nog inte. Man kan göra så här också. Man får liksom styra med... Om du petar in den här kanske så testar vi. Ja, det är så här. Man som har räckt ut massa sten i ån så. Vi kollar lite här framåt men det är sten så att fattade ett exekutivt beslut att vi går genom skogen ut till vägen och så kör vi ner till Urbergsbron. Kom igen, det blir kul! Äventyr! Ja, dagens 20 grader känns mycket trevligare när man glider fram på när man pulsar genom skogen med jättemånga kilo packning. Men här ska vägen ligga på kullen. Nytt försök då. Nu har vi kört bil 3,5 kilometer. Ska vi glida ner. Här ska det inte ligga stora stenar överallt. Peppar, peppar. Ibland är det bra att göra sig preemptive lätt. Och så luta sig bakåt, sprida vikten. Här är lite dropp. Jiha! Äntligen är vi på de lite mer paddelbara delarna av Mittälven. Det blir svårt att ta sig över där. Men det är bara en kort passage. Nej, jag tror man får lyfta en gång till här.
Ah, jävlar. Ja, nu ska man ha en pilsner. Tänkte jag, så kom jag på att nej, de ligger i packrafsen. Ja, 4 maj liksom. Man hade ju lätt kunnat få. Ja. Plötsligt händer det. Sist jag och Helena paddlade Nittälven så bröt jag nästan ihop för att det lilla fina vindskyddet vid forsen var ockuperat. Men nu är det ledigt. Pax! Och se om jag får plats i nu. Känns rätt litet. Men location som jag brukar säga. Kolla, trevligt. Forsen. Jag kan hålla i och du går ut och kan... Nu kan du försöka ta dig ur. Men, ja, men det är så pass lätt så du kan antagligen klättra upp och liksom bära den. Och det är alltså så här som man passerar en fors på smidigast möjliga sätt. Jag flyttar mig in till... Här är också... Ja, det är dags att tömma packraften. Här har ju förvaring i rören eller tuberna, vad man kallar det. Så att det är ju bra för man har med sig mycket grejer, men nackdelen är förstås att då måste man blåsa upp den på morgonen. Men kan det vara värt? Sakerna då. Långsmala drybacks. Så, nu faller sakta skymningen här över lilla lägerplatsen på Holmen. Jag ska hämta
Nu är jag väldigt glad över att se att påsen med öl och med kvällsmaten är kvar. Så att nu ska jag försöka ta loss den och rädda den. Nu har den förhoppningsvis hållit sig väldigt kall också. Bärgat. 3 öl, lök, skav, grädde och lite andra grejer. Och hoppas att de har klarat sig. Grädde, lök, champinjoner. Lägger lite på tork här. Då kommer det ju liksom potatisen och löken stekas, resten kommer ju steka sig själv. Det kommer gå fort. Men jag tror det är bra. Jag ska göra lite sticktest på... Eventuellt så kommer vi bli mätta också. Jag är rädd för det, va? Men det bubblar nu så att då tillagas det den. Satt vi teglar varandra. Och sen släppa hem den, sen upp med allting. Ja, exakt. Det är kul. Så. Nu är lite på den igen. Det var regn i prognosen, men det är strålande sol idag igen. Och tur kan man ha ibland också. Jag packade ihop allting i natt så jag gjorde klart för att det skulle vara regn på morgonkvisten. Nu har de skjutit upp det lite och vi får sol. Vi har fågelvägen kanske 4,5 kilometer kvar ner till bron där vi ska avsluta, Kolbron. Så det ska väl inte ta mer än ett par timmar. Trollsk paddling här. Då kan jag känna till. Särskilt när man kommer närma sig bron där så är det höga slänter med. Det är framförallt granskog. Här är lite mer tall. Jag ska passera en fors. En namngiven fors finns det på den här sträckan. Laxbäcksforsen. Min prognos är att vi får dra och lyfta förbi den. Det brukar vara tufft ändå när det är ännu lite högre vatten. När det är så här lågt vatten så det är lite svårt att se att det skulle vara paddling. Jag vet inte. Där viljan finns en väg kan man också säga. Sitter lite fast i stenen. Jag får försöka liksom lyfta över den. Ja, precis. Man-made. Eller bäver-made. Ja, jävligt mycket bäver-made. Hörru bäven, det var väl lite onödigt. Göra en stor damm. Men det var det innebär för vattenflödet på andra sidan också. Det var ju alltså bättre än vad vi stod på igår förmiddag. Kommer vi fram till den mäktiga Laxbäcksforsen. Vattnet är väl en utmaning idag. Men jag ska få äran att åka först och reka här som jag har paddlat den 2 gånger förut. Så att nu kör vi. Det är ju lite vassa stenar också.
Det är stabilt ut. Ja, det gick bra ju. Du är lite lättare med också. Ja, exakt. Jag tror att men det är nog lite skillnad. Jag går lite lägre. Ja. Tror det. Kliva ur. Gå i forsen lite ibland. Knäcka ryggen. Finns det något hål där på högersidan? Nej. Ja. Ja. Ja, men det är bra då. Jag gör en ny film och varnar folk för att det har blivit lite mer obstacle paddling sen sist. Inte folk luras av mina harmoniska filmer och komma hit och paddla. Så får de en liten överraskning. Jaha. Här var det lyft. Här var det lyft. Igen. Kör vi. Ser bra ut. Ja. Nej, men jag har lurat någon att paddla här. Det var för 2 år sedan när jag var här sist, tror jag. Då var det ett lyft på mellan broarna. Nu är det fler lyft när det är lågvatten och framåtlutade bävrar. En extremt aktiv bäverstam här alltså. Nu kommer vi till, vad är det, nummer 3 eller nummer 4? Det är 3:e bäver i Remman. Alltså det är... På den här sidan är det jättelätt att lägga i. Det är bara att få över de här som kan vara lite... Okej. Och sen är det lugnt, va? Ja. Resten av paddlingen. Absolut. Jag vågar nästan ta gift på att det inte är något mer. Tips. Jinxa inte. Nu sa jag precis att vad skönt det vore om vi kunde få paddla sista, vad det kan vara, någon kilometer ner till bron utan fler hinder. Då kom den här. Ja, det har varit bäver i farten här också. Det är nästa, lite mer vatten. Ja. Ja. Så är det ganska... Vi kör på det. Kan man gå i rakt igen? Ja. Det är... Ja, det är bilen. Jag tror det var forsen. Vad är det litet? Det kan bli riktigt bra content om du inte klarar det. Ja, det kan vi. Jag ska bjuda på till. Ja, fy fan. Men har man... Det är inte lika mycket pengar i det här. Låt kameran gå och sånt där längre. För kommer vi vinna priser för sånt. Ja, exakt. Internet har väl tagit över det. Exakt. Stabilt. Stabilt.
är. Ja, den andra, jag tog hjälp av grenen där på... Den? Den kan man hålla i. För man behöver nästan dra över packraften och sen liksom satte jag mig på sidan. Då får man ganska bra jämvikt. Man liksom, ja, då kanske jag har testat det. Nej, nu simmar jag om det. Vad sa du? Nu simmar jag om det blir fler. Ja, då glider vi in här mot... Det var 2 fina dagar på ån. Men om den är paddlingsbar eller inte, det är väl en definitionsfråga. Den är väldigt svår paddlingsbar i alla fall, nu för tiden, ska man veta. Att paddla med något annat än packraft som man kan bära förbi bäverfällor och annat, det skulle jag verkligen inte rekommendera. Med packraft går det. Möjligtvis skulle vi haft lite lättare packning. Vi hade rätt rejält med lyxpackning i tuberna här. Men ja, kul att ni ville hänga med. Ta det lugnt där ute. Ses! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get